Har vi hört om naturens och framförallt skogens fantastiska positiva hälsoeffekter. Och nu ska vår egen Caroline Björnehag få ta del av detta. Mm, Shinrin Yoko på dig, Karo. Det är du. Skogsbad på japanska. Snyggt, Martin. Du har så himla många strängar på din lyra, du. Jag tror jag nöjer mig bara med att köra på svenska istället. Jag har med mig min viltvårdarkompis John här. God morgon, John. God morgon. Härlig start ändå att få börja här ute i naturen. Äntligen kommer det regn. Ja, det behövdes. Ja. Det har varit väldigt torrt. Ja. Men du, det är ju ganska många som vill vara ute i naturen just i dessa tider ju. Ja, nu kommer folk ute. Det är coronatider och folk ska ut i naturen. Men man måste visa respekt för det vilda när man är ute. Såklart. Jag tänkte att du ska få snacka lite om det. Hur ska man göra om man ska vara ute? Hur visar vi respekt? Ja, nu möter vi kanske lite älgar. Och håll ett avstånd. Tänk på att vi är deras område nu. En älg kan vara skygg, men den kan även stanna kvar och stå och titta. Den kan vara halvtam. Och då är det som så att då får vi backa. Ja. Vi ska inte gå på en älg som står stilla. Så om jag går här i mina egna tankar i naturen och så tittar jag upp och så helt plötsligt så står det en älgko där några meter ifrån. Då ska jag bara backa. Då backar du lugnt och fint bakåt. Ja. Inga häftiga rörelser. Nej. Och så tittar du på älgens öron. Är de riktade framåt så är den intresserad. Lägger den öronen bakåt, då är den inte snäll. Okay. Nej. Nej, man har hört en del om ganska aggressiva älgar. Ja, men oftast så har det sin förklaring i människorna. Ja. Som när man kommer in på bebyggda områden börjar på kasta sten på djuren. Klart då blir de arga. Ja, det kan man ju förstå. Ja. Ja. Var det fler för djur då som vaknar till liv nu? Ja, snart så kommer ju även då rådjuren och ska föda killingar. Mm. Och då ska vi tänka på det att det finns som regel inga övergivna kid som man gärna vill hitta. Utan geten har lagt dem där och så kommer de tillbaka med jämna mellanrum och diar. De kastar ut dem? Nej, de kastar inte ut dem. De sköter dem väldigt bra. Ja, vad bra. Ja. Sen så har vi ju ett problem och det är ju folk och räv. Mm-hmm. Det finns människor som tycker om att mata rävungar. Det ska man inte göra? Det ska man inte göra. För då blir de halvtama och tama. Och så för de med sig olika smitter. Okay. De kan ha skabb. Och så går de in och ut i husen och tar skor, strumpor och bär ut. Så att låt djuren vara i naturen. Och manipulera inte naturen. Nej. Och också, vi var inne lite på det innan, att just du och jag håller ju lite avstånd här. Det kanske man ska göra i naturen också, alltså till djuren. Ja. Och nu då, fjolårskalvarna från älgarna, de är lite stirriga nu och virriga. Ja. För de är utkastade utav mamman. Inga curlingföräldrar där inte? Inte mycket. Så att de springer runt och de är en fara även i trafiken. Ja. Ja. Så att man ska vara försiktig även där. Mm. Ja. Och tänka på när man åker morgon och kväll, då rör sig djuren. Mm. Håll utsikt på kanterna. Men jag tänkte också på det, även det är väldigt mysigt och så att vara ute i naturen. Man kan köra med sig lite picknick och sånt. Och även tänka på det, att man tar med sig det man tar med ut i skogen, det tar man med sig hem också. Det tar man alltid med sig hem. Man ska städa efter sig. Ja. Ja. Men man ser tyvärr att avarter förekommer. Mm. Folk dumpar saker i skogen. Mm. Men så det man egentligen då kan ta med sig är att vara ute så mycket som möjligt i skogen, men visa respekt för djuren och försöka hålla lite avstånd. Ja. Vad sa du nu om älgarna igen? Man ska kolla på öronen. Ja, en älg som har öronen framåt, den är intresserad, står och lyssnar och tittar. Men lägger den öronen bakåt och bara på reserag, då är den inte snäll. Då är det dags att sticka. Ja, då går man lugnt och sakta därifrån. Man ska inte springa och man ska inte göra häftiga rörelser. Bra. Skönt. Då känner jag i alla fall jag mig lite tryggare och fortsätta vara ute här i skog och mark. Man ska hålla koll på öronen, Martin och Maria. Bra tips. Mycket bra tips. Tack så mycket, Karo.